Jag heter Patrik Fernberg och jag är professor i polymera kompositmaterial. En del av vår forskning går dels ut på att förstå hur materialen fungerar. Andra delar går ut på att förstå hur man bäst kan tillverka dem på ett kostnadseffektivt sätt och ett energisnålt sätt. I dessa dagar då man vill komma åt bränslesnåla komponenter och saker som drar lite energi, så är det viktigt att ha lätta konstruktioner. Och just kompositerna är de material som är lämpliga att använda i sådana konstruktioner. Konstruktioner som är lätta att lyfta, att bära, att transportera, men samtidigt är väldigt starka. Skulle jag drömma fritt så skulle kompositmaterialen bli så lätta att tillverka att man kan faktiskt använda samma teknik i stor skala på till exempel fordon, i bilar, lastbilar, bussar. Det skulle vara en drömscenario.